Okej Lennart, då är jag uppe i mitt fast Pueblo och jag ska göra den här videon av det här speciella townhouset på 260 000 euro och det är ju ett, vad är det här? Ska vi se, vi är precis i den kyrka där, så det ligger ju väldigt, väldigt mysigt i den gamla delen. Ska vi gå in, här är huvudingången. Allting är ju självklart till att göra renovering. Man kommer in här och gör en liten hall kan man säga. Och så får man ju titta på hur mycket man kan riva väggar och så vidare. Här är ett rum direkt in. Och så har du ett rum sedan nere in här. Till höger. Som man då har använt för att ha en Playmobil-krubba under hjulet tydligen här. Sen går man in här, sen är det antagligen att vi ska komma upp till det senare här, en trappa upp till övervåningen. Sen går man ut här till en liten innergård. Som man skulle kunna göra jättemysig förstås. Sen har det här inne varit en toalett. Jag tror inte de använder den längre i alla fall. Jag hoppas inte det. Och sen har du då vidare här ute i detta har köket förut varit. Nu kommer jag inte igenom här riktigt. Men taket här har rasat in så man får inte gå in där. Det kan ju vara bra att inte göra så att säga. Så som du själv förstår så måste den totalt renoveras det här. Så man får ju titta på ett sådant projekt då. Men det är ju väldigt, väldigt mysigt här. Om man är högst upp sen, ska vi se, nu går vi in i ett annat. Då får man böja på huvudet här, ska se om vi kan få lite lamp. Lys, ljus här inne. Nej, det fick jag inte. Nästet, lampan funkar ju förut. Ja, här ser du ju en gammal ja, kök. Har de också använt som kök här på konstigt vänster. Och sen bakom här så är det då också ett rum. Här är ju som ett förråd. Men ja, nu är det ju många små rum som man skulle vara tvungen att inlägga och så vidare. Sen går man ut här på någon, innergård som leder till de här gamla gruv eller så här grottorna. Det här är en gammal gammal grotta här inne. Och här har de haft djur här inne tidigare. Och de har haft, jag tror de hade något med spannmål och grejer också. Nu står vi. Jag ser att det går långt, långt, långt in där inne. Sen skulle man kunna göra ju självklart till en ja, separat del också eller en del av huset förstås detta när man inreder alltihop. Det här är alltså gamla, gamla gruvan. Så leder den ut dit sen. Vi ska se om vi kan komma hela vägen in här. Så ser du. Det är så väldigt, väldigt mörkt. Men det går långt, långt in här inne. Så. Och sen är det då ut där. Nu ska jag gå upp på övervåningen så gör jag en ny film där.